Hållbara och långsiktiga utbildningsstrukturer I denna film kommer du få tips kring vad du bör tänka på när du ska forma en utbildningsstruktur och ett nytt utbud. Vi delar in arbetet i följande tio steg. Steg 1. Kartlägga vad som kommer vara styrande för utbildningen. Se över vilka dokument som kommer ligga till grund för arbetet. Det kan till exempel vara stadgar med beskriven verksamhetsidé, värdegrund, vision, strategisk plan, utvecklingsmodell eller utvecklingstrappa. Gör också en omvärldsspaning och se över vilket utbud som finns idag i närliggande organisationer och vilken efterfrågan som finns. Steg 2. Utgå från organisationens grundtankar om lärande. Undersök vad forskningen säger om lärande och fundera hur ni kan använda er av detta i ert arbete. Ett lärande som beskriver vad som gör att en individ lär sig och vad du behöver tänka på för att forma en bra lärandemiljö. Om det inte finns en nedskriven bild av hur organisationen ser på lärande kanske arbetet kan börja där. Steg tre. Nu är det dags att se över målgruppen som utbildningarna riktar sig till. Vilka är de? Vad har de för tidigare erfarenheter och kunskap? Vilka behov har de? Behövs flera utbildningsnivåer och steg? Finns utbildningen hos andra aktörer som er organisation kan nyttja? För och nackdelar med det, i sådana fall. Steg 4. Nu är det dags att rama in, skatta och få en bättre bild av efterfrågan. Hur många uppskattar ni kommer gå i utbildningen? Vad har ni för resurser, både vad gäller personer och ekonomi? Hur nyttjas dessa resurser på bästa sätt? Steg 5. Skriv en uppdragsbeskrivning och projektplan som ger en bild av bakgrunden. Varför är denna utbildning viktig? Lägg sedan till syfte, mål och en beskrivning av de effekter som ni strävar efter att uppnå. Addera en beskrivning av vilka målgrupper ni riktar er mot, vilka som är med i arbetsgruppen och dess roll, en tidslinje för arbetet, kommunikationsplan, kostnadsbild och hur arbetet ska följas upp. Steg 6 Nästa steg är att identifiera lärandemål per utbildningssteg eller nivå. Vad ska deltagaren ha förståelse för eller kunna efter utbildningen? Går det att se effekter på deltagarnas användande av kunskapen från utbildningen längre fram i tid? I sådana fall, hur kan ni följa upp det? Steg 7. När ni har definierat lärandemål blir det förhoppningsvis tydligt vilken kunskap som behövs för att uppnå målen. Vilka ämnen blir då aktuella att lära ut och i vilken utsträckning? Vilket upplägg passar bäst för att uppnå målen? Hur säkerställs att dessa ämnen utgår från aktuellt kunskapsläge? Och vilket format passar bäst? Vad kommer att skapa bäst effekt? Steg 8. Hur kan ni säkerställa att materialet blir tillgängligt för målgruppen? Hur utformar ni språket? Vilka bilder använder ni? Och kan ni göra materialet tillgängligt i både läs och lyssningsformat? Försök paketera på ett sätt som funkar för så många som möjligt redan från början. Steg 9 Vilka ska arrangera utbildningarna? Vilken information behöver de och när? Behöver de i sin tur utbildas? Det är viktigt att kunna kvalitetssäkra och ge bästa stöd för utbildarna, det vill säga de som kommer att hålla i själva utbildningen. Steg 10 Hur kommunicerar och visualiserar ni ert utbud? Hur kan ni förankra och testa utformningen av utbudet med era viktiga målgrupper? Hur kan ni följa upp arbetet? Med andra ord behöver ni tänka igenom hela processen och ert arbete i flera steg. Se ovanstående punkter och steg som en första guide för att hjälpa er på vägen. Mer stöd finns att få hos Riksidrottsförbundet och SISU Idrottsutbildarna.